Som en ängel från skyn så kommer här med någonting vi har väntat på länge nog. Generations Springer. Eller Transformers Generations Voyager Springer. Oh, det här är verkligen som en ängel från skyn, Springer. Från Generations-serien. Och varför? Ja, jag ska försöka förklara det för er. Men Springer har länge inte haft någon vidare bra ny uppdatering utav sig. Utan Generation 1, även om den nu säkert var avancerad för sin tid, hade en hel del problem. Alltså, den såg som inte något vidare bra ut i vilket läge du än hade den i. Och med tanke på att Generation 1-leksakerna börjar bli mer och mer ovanliga, speciellt de som inte har fått nyutgivna versioner utav sig, så blir det inte heller så lätt att hitta dem alltid. Speciellt om man vill ha dem i helt skick. Nåväl, och Generations-figurerna därefter, eller ursäkta mig, Springer-figurerna därefter har inte heller varit något vidare bra. Till exempel så kom ju Botcon ut med någon version av Springer, men det var ju bara en ommålad, vad var det, Cybertron Hotshot. Så den hade ju bara ett läge och det var någon form av pansarbil eller missilbil, så det var ju inte heller så mycket Springer i det. Sen har vi ju förstås också den ommålade Cybertron Evac-versionen som kom tillsammans med en ommålad Cybertron Sideways-version som var Ratbat. Men den ommålade Evac-versionen hade ju den där irriterande CyberKey-funktionen precis som Botcon-versionen av Springer hade. Och båda de versionerna hade ju bara ett läge och ingen av dem tyckte jag såg något vidare bra ut. Och sen när vi kommer till de nyare versionerna av Springer så, tja, det finns egentligen bara två, eller en officiell, sen finns det två oofficiella Springer-versioner. Och den sista officiella Springer-versionen som har släppts, det var en Asien-exclusive Transformers Generation Springer som var en ommålad Hunt for the Decepticons Tomahawk-figur. Där de hade tagit Transformersen Tomahawk och målat om den grön och bytt huvud på den och gett den ett svärd och sen döpt den till Springer. Så återigen, den hade ett fordon som jag inte tyckte passade Springer. Och den hade bara ett läge. De andra två versionerna av Springer som finns är ju VST-versionen från Eagle som är extremt liten. Den är lika liten som en krona skulle jag kunna säga. Som en krona, alltså i den storleken. Och det var ju bara generation 1 Springer fast i mindre skala, så det var inte heller så mycket ropa hej över. Dessutom är den extremt sällsynt, så det är inte heller något jag skulle rekommenderar att leta upp då den börjar bli dyrare och dyrare och dyrare och svårare att få tag i. På tal om dyrt och svårt att få tag i så har vi också då Fans Project-versionen, Warbot Defender. Alltså, den har väl hittills varit det ultimata valet för den som vill ha en Springer. Jag har själv haft den figuren men jag har gjort mig av med den. På grund av följande anledningar. Dels så var den svår att förvandla på grund av hur man skulle fälla om armarna. Sen var det också det att den glappade på en hel del ställen. Alltså, den var en kombination av plast och metall. Och metallen gjorde att den kunde glappa på vissa ställen. Och den kunde lätt falla ihop när man försökte ställa upp den. Så att den stod inte så vidare bra när man skulle ställa upp den. Och ville man kunna ställa in och häftigare poser, då fick man köpa ett par uppgraderingshälar. Så att den åtminstone kunde ställa sig lite mer bredbent eller så. Och de där uppgraderingshälarna, de var extremt dyra så att det var inte heller någon vidare bra affär. Så jag kan inte heller rekommendera den. Alltså, den ni ser framför er är den ultimata Springer. Alltså, jag har lite problem med den, men jag kan ta upp det senare. Hur som helst, om ni nu mot all förmodan skulle tycka att den här versionen inte riktigt är eran smak, vare sig det är färgen eller om det är formen, så kan jag meddela er att det finns tre andra versioner utav just den här modelltypen. Den första versionen är ju Takaras version som är lite dyrare. Jag tror den heter Transformers United Springer eller något sånt där. Skillnaden mellan den Springer och den här är att den har en olivgrön färg istället för den här ljusgröna. Så den är olivgrön och har en mörkare gul färg här. Men annars är den ganska lik. Sen har vi ju Sandstorm-versionen och den finns ju då också som en Takara-version, Takara Sandstorm-versionen. Så vi har
två versioner av Sandstorm, en Hasbro och en Takara och en till version av Springer som är Takaras version av Springer. Något mer än så finns det inte, men det är väl lika bra det. Det finns också ett uppgraderingssätt med klistermärken på Replo-labels, men jag tvivlar på om jag kommer skaffa det eftersom att det kostar $11 och jag tror det är omkring, jag skulle vilja säga 100 spänn. Så att $11 plus $3, ungefär $14 bara för ett klistermärkesätt som är mest bara små detaljer här och där. Det känns lite för mycket för att jag ska kunna köpa det. Så jag är inte säker på om jag kommer skaffa det där klistermärkesättet som de har gett ut Replo-labels. Men jag får ju se. Jag har ju en tendens för att ändra mig då och då. Låt oss nu ta en närmare titt på Springer ifall kameran vill fokusera. Som ni ser så har han blå light piping. Som kanske inte lyser så starkt, men lite grann. Det är en väldigt ljus blå färg. Jag hade önskat att de hade valt en lite mer starkare in för att ge mera glöd i ögonen på han. Sen den här Autobot-loggan, det är ett klistermärke. För att i normala fall har han något silverblåaktigt Autobot-märke. Så ni får helt enkelt fara om Replo-labels eller om ni har haft turen att ha något Autobot-märke sen förut för att kunna få sådär. Så att det finns klistermärken i den storleken. Det är bara att leta upp ifall ni vill ha ett märke där. Nåväl, förutom det så är det väl inte så mycket att säga om. Alltså, ni ser, han har detaljer överallt. Det är det här jag menar med att behöver han verkligen något klistermärkesätt? Jag menar, det här är en av de många få figurer som Hasbro har lyckats extremt väl med. Alltså, ja, de här är i vägen. Det är en av mina klagomål. Jag önskar att man kunde ha haft en liten gångjärn här. Alltså ett gångjärn som gör att man kan fälla ihop den så. Så den kommer närmare den här delen. Men det slutar ofta med att man får ha dem så. Så att de är lite i vägen när man ska böja på benen. Annars är det inte så mycket. Alltså ni ser ju själva. Mycket av detaljerna är inmoddade. Så de syns kanske inte alltid. Men hellre för lite än för mycket. Det är en väldigt tjusig figur. Och han har ju lite rörelse. Hur det snurrar hela vägen runt då. Går att vicka på lite grann. Armarna går att fälla upp så. Och snurra hela vägen runt. Och de går att böja på. Men det tar i lite grann på grund av hur armen är byggd och så. Så att det är inte alltid säkert att ni kan få de där häftiga poserna ni vill ha. Bara för att vissa delar av figuren tar i. Men jag tror ändå ni kan göra tillräckligt mycket med den här figuren. Så att det är bara sådana där små saker att vissa delar tar i när man ska röra på dem. För annars, alltså det, ni ser ju själva. Midjan kan också röra sig lite grann. Den tar bara i lite grann i bakflärpen som ni kanske ser. Alltså, den här grejen. Benen går också att knäböja på. Men tar i den. Som jag sa tidigare. Knäskydden går att böja framåt. Om man så skulle önska. Fötterna har också rörelse. Som sagt, de kan dock inte röra sig åt sidan. Utan bara vikas in så på grund av förvandlingen. Och sen på tal om benen. Det är det här som gjorde att jag hade svårt för att bestämma mig om jag ville ha figuren. Alltså, den ser som för långa ut de här benen. Alltså på tok för långa ben. Jag önskar man kunde korta ner benen lite grann så att han inte hade så extremt långa ben. Sen är jag inte så förtjust i den här aerodynamiska designen som alla nya Transformers verkar ha fått. Alltså där de ska göra allting så aerodynamiskt så att de ska kunna klara av att stå i en vindtunnel och luftströmmarna ska kunna fara förbi dem. Alltså det ser lite för smalt ut på vissa ställen och lite för, ja, flygplansaktigt ut på vissa ställen. Alltså det blir lite för mycket av det goda, men i överlag så är han väl okej. Dessutom så tycker jag att hans huvud ser mera ut som Drifts huvud, alltså Generations Drifts huvud än Springer. Det kan vara så att jag har vant mig med det gamla Springer-huvudet så att jag har lite svårt för att anpassa mig med den här nya designen de har gett han. Nåja, alltid ska han väl ha något att klaga på.
Han har också fungerande missilskjutare. Och det jag gillar med den här är att det verkar inte vara en fjäder, men det verkar vara tryckbelastad missilskjutare det här. Och till skillnad från de gammeldagsa så avfyras inte båda samtidigt, utan det är som på ett pumphagel. De kan avfyras en i sänder. Fast nu avfyrades båda två av någon anledning. Lite lustigt. Här är i alla fall missilerna. Ska se. Det ska annars vara att man ska kunna avfyra en i taget. Så det kan hända att jag gjorde något fel där. Det ska annars vara att en far iväg sådär. Och nästa far iväg sådär. Så det blir väl om man trycker för hårt så får man väl att båda missilerna avfyras samtidigt. Annars ska det vara att när man trycker på den så ska den första avfyras. Och sen när man trycker på den igen då ska den andra avfyras. Så att man kan få hålla på med det där ett stund innan man får till det. Nåja. Missilskjutarna är väl strunt samma. Svärdet ser också ganska bra ut måste jag säga. Jag menar för att vara gjort av ett helikopterrotorblad så... Eller rotorblad. Det är ju inte ett blad, det är två. Men den ser bra ut. Det kunde ha sett mycket värre ut. Och ja, de här gula grejerna, de kan man fälla ner ifall man inte vill ha dem uppe sådär. Så att det är inga problem där. Jag tror vi ska storleksjämföra han innan man går vidare. Eller jag kanske ska visa en sak till. Ni kan faktiskt stoppa bort de här vapnena ifall ni inte vill ha dem på han hela tiden. Så att ni kan stoppa dem sådär till exempel och... Sen bara smacka på den här. Typ så. Sådär, någonting. Kanske inte ser så snyggt ut men... Ni får ju hålla på och köra vad bäst ni vill. Men man kan i alla fall stoppa bak hans vapen på ryggen så man slipper ha dem framme. Som sagt. Då ska vi se. Här har vi då en storleksinförelse jämt emot... Animated Darcy. Och hon är ju en bra storlek gentemot Springer så att man kan nästan återskapa 86-ans moviefilm ifall man vill. Med de här figurerna. Båda har bra med rörelse och är i lagom storlek. Dock så kan det bli lite problematiskt om man ska jämföra han med lite nyare figurer där de har skalat ner de flesta. Och med lite nyare figurer då menar jag till exempel som FOC Ultra Magnus. Då, han är ganska liten. Men det tror jag ni själva kan se. Så att vi skulle behöva en ny Ultra Magnus eller ett uppgraderingssätt till den här som faktiskt gör han lite längre. Som sagt, han är extremt stor. Så han kan passa med masterpiecerna men... Jag skulle nog ändå hålla mig till Classic om jag försökte anpassa in Springer med någon figur. Eller få han att passa med någon överhuvudtaget. Alltså hans storlek är lite sisådär. Här har vi han jämt emot en Action Force-figur. Eller jag menar, jo, Action Force heter de. G.I. Joe kallas de väl också för. Men så där stor blir han jämt emot en sån figur. Och... Bara för skojs skull. Här har ni Device Label Blaster. Så att... kanske att han passar in i Masterpiece-figurernas samling, den här Springer. Men det är väl egentligen tänkt att han ska vara i Classic-serien. Eller Generation som de heter nu för tiden. Det är bara det att han är lite väl stor. För att vara en Classic-figur. Men noja, nog tjatat. Hans förvandling är hyfsat enkel. Alltså... Det är vissa steg man får göra om för att man kommer av sig. Det vanligaste är ju bara att fälla bort händerna och huvudet och sen hoppas på att allting går väl. Så att lite sådär. Huvudet ska gå ner. Men det brukar ofta fara av har jag märkt. Så att man får väl... Och beredd på att det kan fara av. Jag vet inte varför det gör om det är för att det är för stort huvudet för att kunna fara under den här saken. Vad jag nu ska kalla det för. Så där ska man egentligen fälla in den där om man nu ska gå till biläget först. Han har som sagt två lägen. Bil och helikopter. Och se nu.
Biläget borde bli... Ja, något sånt här. Fast man ska få de här rutorna att komma fram. Vilket kan vara lite trixigt från början. Fötterna kan man i alla fall fälla in. De kan man fälla upp så. Och nu gäller det att få det här att snurras runt på rätt sätt. Jag tror det blir att de här ska antingen snurras runt på något vis och sen komma framåt. Intressant. Jag vet i alla fall att de här rutorna ska upp och sen framåt. Om jag bara minns hur. Sådär, sådär. Borde inte vara så svårt. Ska vi se. Något sånt där, kanske. Ja, nej. Jag får kolla, jag kommer tillbaks. Som sagt, över till hans förvandling då. Jag springers förvandling är väl hyfsat enkel. Det är bara det att man kan komma av sig på vissa ställen där man inte riktigt vet vad man ska göra. Sen en sak till, alltså ni kan ha svårt att ha kvar springers huvud när ni förvandlar han, eftersom att det verkar vara ganska trångt här emellan. Sen så har ni också den här plattan här som kommer i vägen lite grann när man ska föra den här koppiten över hans huvud. Så att lite grann som på Masterpiece Seekersen, alltså det händer ofta att man får bara poppa av huvudet för att det är för trångt för att det ska kunna fara igenom här. Speciellt om man har det här landningsstället till helikopterläget som är i vägen. Så det händer ganska lätt och det sitter inte något vidare hårt huvud, utan huvudet är det som lossnar enklast på hela figuren. Tyvärr. Eller det kanske är bra också. Men tanken är bara att ni ska fälla ner huvudet här så att ni kan eventuellt få fälla upp landningsstället där när ni förvandlar figuren. Något att tänka på kanske. Sen fäller man då i alla fall ut armarna så här. Så att de här vingarna är inåt. Rutorna ska vara uppåt så där. Och sen tar man den här grå biten och svänger runt den. Och så trycker in den. Tryck här, tryck inte där för då kan ni knäcka den. Sen får ni väl passa till rutan bäst ni vill. Den kan ha en tendens att vilja fara lös. Det ser ni ju när ni ska, klappa ihop den till billäget så att säga. Nå. Nu ska man i alla fall ta, inte den delen utan den här delen. Och föra den bakåt så där. För att få den i så kallade biläge. Benen tar man bara och klappar ihop fötterna på så där. Och för de här grejerna bakåt. Det ska bli en spoiler. Sen tar man och trycker ihop benen så. Och för dem uppåt. Och fäller ner grönluckan där, sådär. Sådär. Jag tror man ska fälla upp dem så sen. Det här blir bakdelen på bilen. Sen för man framåt armarna. Så att de här gula grejerna ska komma in så här nära så att det blir en jämn linje här. Så där. Och sen gäller det bara att passa till det här så att man får ihop kroppen på han. Det här som är det jobbigaste att få ihop, och det är ganska hårt, alltså det blir att man ska få att den här vingen hamnar här under. Så man kan behöva fälla upp dem där bara tillfälligt så att man får in den där vingen där. Så att det där är något ni kan få tjolva med ett bra tag. Rätta till rutan bara så att man får den uppåt. Rätta till armarna, se till så att allting är rakt här under. Nåja, även om jag nu inte får det rakt så förstår ni ju ändå hur man ska förvandla han. Det är bara en fråga om passformsproblem. Vissa saker kanske inte ligger 100% rakt, så därför blir inte bilen 100% rakt heller. Nåväl, när man har tjafsat nog med det där. Då fäller man bara ihop den delen så. Och då kan det vara bra att man fäller bort de här så att de inte hugger tag någonstans. Och då är det bara en fråga om att passa in dem där. Sådär.
Då har du tänkt att bilen i slutändan ska bli så där. Så där. Och hans vapen går också att få fast. Det jobbigaste att få fast för många är svärdet. Och det enda jag brukar göra är att jag fäller upp de där landningsställen. Ta svärdet så här. Och kila fast dem med landningsstället i helikoptern. För jag vet inte riktigt hur de hade tänkt sig i instruktionsboken. Men de visar på i alla fall där att man kan ha svärdet fastsatt under bilen. Dock så har det ju en tendens att lossna. Allt handlar om hur tajt allting sitter på bilen. Men det ska gå. Alltså man tar bara svärdet. Stoppar det så. Viker om de här grejerna så. Och se till att allting sitter stenhårt. Då ska den till slut, boom, vara klar så. Ta man bara kanonen och stoppar den upp till. Så. Nu har ni hans biläge. Någon form av dune buggy, alltså någon form av sandbil. Det är väl det jag kan säga. Man kan ha dem här utåt, man kan också fälla dem inåt. Jag vet inte riktigt vad de har tänkt sig, men man kan ha dem så, som en spoiler. Och vi kan ju ta och göra en storleksjämförelse med han. Jämt emot Generations Skywarp. Så att där har ni tum om storleken. Kan jag ju dra ut den lite så. Återigen. Han är en väldigt stor bil. Springer. Håller på att säga Skywarp på ett Springer. Nåja. Han är väl... Ja, där lossnade svärdet nu igen. Också hyfsat lång. Som ni ser där. Nåja. Ska vi se om jag kan få in lite detaljer på han. Han har såna här genomskinliga lysen. Så att om man sätter en lampa rätt så kan man väl få dem där att lysa. Då ska man väl ha att en lampa sitter här under. Så har han grillen där. Det är det lilla Autobot-märket. Fönsterrutorna så. Några bensintankar där. Och så baklyserna där. Så det är väl där som skulle behöva lite detaljer. Det där ska föreställa vara baklysen. Några avgasrör tror jag. Som sagt, undersidan. Det är bara synd att allting är så glappt på den just nu. Och där har ni hjulen. Det är väl inte så mycket mer att se antar jag. Om ni inte vill kolla in motordetaljerna sådär. Ja, alltså ni ser ju. Jag är inte säker på om helikopterläget är något säkrare, men vi får väl se. Den är ganska enkel att konvertera från helikopterläget. Det handlar egentligen om att ta de här benen och försöka få dem att hålla ihop, vilket de inte gör. Jag vet inte vad det är som har hänt med den. Fäll dem bakåt, sådär. Så, och den ska luta lite mer. Den ska som... knäckas till så. Och den ska då följa med. Eftersom att den är ledad. Sen tar man de här benskydden. Och fäller dem bakåt. Och så ska det där vara stjärtfena på helikoptern. Jag vet att det kan se lite konstigt ut. Men ja, den kan ha ju sina tre lägen. Så något läge måste ju se lite sämre ut. Då ska sen... den här komma upp, vilket man borde ha gjort före, kommer jag på nu. Så, den ska vara så där, tror jag. Och så där, så att den ska komma fram dit, så borde det vara ja, för då blir stjärtfenan längre. Så, sen ska de här bakåt, och då...
ska fönstren fällas neråt. Armarna ska komma runt. Ganska rejält vill jag för mig att det var också. Jag har för mig att de ska hamna där. Så jag får se om jag kan få till det. Kan jag fälla fram landningsstället i alla fall. Härifrån. Så. Kan jag ta den här under tiden. Sprätta isär den. Man ser att det är lite zigzagat här upp till. Och då fälls den ut. Åt det hållet. Man ser ju vars de här gångjärnen pekar. Och så fäller man upp den så. Där har vi hans huvudrotor. Ska vi se om jag kan få till resten då. Jag får med att de måste ju snurra runt nu för att täcka över hjulen. Så där. Alltså måste det betyda att de ska ut. Ska se om jag kan få ut den. Sagt, sitter ganska hårt när jag väl har fått in den. Sådär. Borde det vara. Och sen borde det vara att det här klappas ihop. Jag får det alltid att låta som det vore enkelt. Så där någonting. Intressant. Så, då ska det väl vara att den ska gå runt. Sådär. Sådär ska det se ut alltså. Ska se om jag kan få till det på andra sidan. Vad gjorde jag för rätt på den sidan då? Ja, de ska ju neråt så. Så att de sitter så. Sen ska den fast så. Alltså det fanns en liten tab där. Ett tabhål där. Sen ska det här rättas till och beroende på hur sned man har den och allt sånt där. Ska den där glasrutan också fara fast så. Så ska det här gå hyfsat lätt. Sen är det här också. Det är dubbelgångjärn här så att man måste knäcka till. Och få den här att vilja komma upp ett snäpp till. Så att säga den ska. Ja, sådär. Det måste se ut så för att det ska funka. Det var därför det var så konstigt. Alltså, den, när man fäller upp, den måste vara så. För om man inte har den så, då kan man inte sätta ihop den på rätt sätt. Så att allting måste vara linjerat upp rätt för att det här ska fungera. Så, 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 så. Och då beroende på hur petig man är, så är vi snart klara. Just nu får man nog ta och sänka hans ben eftersom att huvudrotorn tar i dem. Konstigt nog. Egentligen borde man ju ha den åt andra hållet, men då ja. Sådär. Så. Jag vet inte riktigt hur de har tänkt det här. Hasbro-skaparna. Men där har vi Springers helikopterläge. Mer eller mindre. Sen är det tänkt att han ska ha sin kanon här under till. Intressant. Hur tänkte de egentligen? Alltså, de menar alltså att man ska ha kanonen här under till någonstans. Jag förstår inte hur. Men typ något sånt här ska kanonen sitta fast. Så att i all prakt och form så där ska Springer då se ut. Är det väl tänkt. Inte för att jag är så brydd om man kan sätta fast vapnet där eller ej. Jag är bara förvånad över hur man har tänkt sig. Nåja. En storleksjämförelse då igen. Så att han är väldigt lång. Väldigt stor
skulle jag kanske säga. Nå, vi struntar i det där vapnet. Det ser bara löjligt ut. Man kan ju annars om man vill bara stoppa det här uppe. Så att när man ligger upp han bra, då kan hans rotor snurra på ganska bra. Det är bara det att vissa saker har svårt att låsa sig i båda lägena, så att det gör att man tyvärr inte alltid kan använda den så mycket som man hade hoppats på. Men jämt emot Warbot Defender så är det här en väldans uppgradering. Alltså, du har tre lägen och alla tre är hyfsat lätta att få ihop. Och figuren är hyfsat billig, alltså jämt emot de andra figurerna. Alltså, det finns för mycket plus med den här springen för att jag inte ska kunna rekommendera den, utan jag rekommenderar den här figuren fullt ut. Alltså det är en toppenfigur. Du har till och med här extra vindrutor bara för helikopterläget, så att det har inte som på de gamla att de bara kunde ha, ja, grön färg där eller så, utan de har tänkt på den här figuren väldigt mycket. Så en genomtänkt figur, så vad mer finns det att säga? Alltså, har du tur så kan du hitta den här på Toys R Us i Sverige. Alltså, jag vet att det har funnits Blitzwing-versioner på Toys R Us i Sverige och Springer-versioner, så att om du har tur så kan du kolla på toysrus.se och kolla vilken butik av Toys R Us-butikerna som har Springer inne, för att den ska i alla fall ha funnits på någon av Toys R Us-butikerna här i Sverige. Jag vet att Blitzwing har funnits här i Luleå. Och Trailbreaker och Thundercracker. Så att Springer borde ha funnits i våra butiker. Så antingen ebay.com eller toysrus.se. Eller gå bara in på din lokala Toys R Us-affär så får du väl se om de har den där. Det är en väl värd figur att skaffa ifall du inte redan har den. Så ja, jag kan ju bara göra annat än att tacka för mig och önska er en trevlig fortsättning. Hej då så länge.